그게 단명이에요. Jaha. Låskoll på första. Se om hon kommer i de andra banorna. Tjena shy guys! Ja, så kan jag få blåskoll på varje bana nu? Thank you.
Jämför plus jämför plus jämför och får då bästa räntan för dig. Lendo, Sveriges största jämförelsetjänst för privatlån, företagslån och bolån. Ja, nu är jag alltid mot Kamek. Och vem, då var det så kasta banan. Va? Men ett till också. Systspelet måste hata Kemmek. Men tur att jag inte köpt 150, här jag varit förlorad. Och dessutom på, ja, detta är ju tekniskt sett Kemmeks bana. Ja, det är en megakupa. Ja, men va? Men vem är det som kastar så många rödskal? Så snälla, inte till blåskal nu. Vancouver Park. Så åker jag över Suspension Bridge. Ja, nu blir det riktigt fucking suspension. När det är någon som kastar rödskal hela tiden. Men alltså, Kamek låter annorlunda. Någon anledning, alltså om man, jag har hört honom i Älvsbyn, så han låter inte så där, han har en helt annan röst. Jag vet inte om de bytte ut vem som nu är hans VA. Jaha. Jaha, så gick Bowser Junior om. Är det du som kastar rödskal på mig, din lilla skitkupa? Yeah.
bort. Tjena, syskåkande Shy Guys. Haha. Åh, det är dåligt. Du snälla, inte ett blåskal till. Nej. Blooper. Men här, nu är det fler blixar än blåskal. Men jag vann i alla fall.